Tjena och välkomna till del 37. Pillagerna är snart borta, det är en kvar. Ja, ah, okej. Nu så, är det fred igen. Det är fred igen nu i nästa avsnitt. Ja, fred och nu drack jag mjölk så jag har ingen bättre moment. Du kommer behöva komma upp hit snart för jag måste veta sen om hur det ska se ut när taket möts. Mhm, absolut. No problemus. Så, Oj. Där är saken borta. Skiten är borta. Nu kan vi fortsätta med vårt arbete. Det här ska vi bara... De kom hit och mörda hela byn och vi bara... Okej, okay, vi dör dem bara. Du, jag behöver nu din assistance här uppe assistance. På taket. Du vet, det här ska taket mötas. Jag är osäker på hur det exakt ska se ut. Jag kan göra det om du vill. Sure, då kan jag bygga vidare på nästa del. Mm-hmm. Men jag behöver vara trap, eller... Jag har dem, okej? Okay? De blocken. I have the block. Jag kommer inte bygga på något tak på jättelänge, så du kan ta det här med. Av deep slaten. Jag droppar precis där. Tack så mycket. Oj. Thank you. Stonecutter. Mud säger du. Vi behöver mud. Moderator. Jag har. Jag måste bara hämta lite skit. Nej. Jag ska se om det är rätt nu. Där fattas den mudbrick. Det ska vara perfekt här. Om typ 5 minuter kommer du få dina mudbricks för att jag måste göra dem. Ja. Det tar lite tid, måste ge till farmen. Oh, fuck. Ja. Fan vad jobbigt task det här. Nej, jag ska bara sätta hit 2 blocks här av mudbrick. Det går väldigt trögt just nu. Så nu. Nu måste jag kolla en sak här med sidan här. Okej, här ska det vara sandstone verkar som. Med sidorna. Mm. Enligt bilden ska det vara det. Och sen ett litet fönster, I guess. Jag är osäker. Du, Ja? Var är du någonstans? Ja, nu förstör. Jag förstör olien. Nu måste jag fixa den. Ja, vad är det? Kan du komma till, inte upp till taket, men in till kyrkan, in till... En minut. Måste bara äta i bär och komma till dig. Så, nu är jag på väg till dig. Oj, nu tar kyrkan verkligen form. Ja, alltså... Grejen är den här delen här. Aha. Ska det vara sandstone över hela den här rutan? Vad menar du med? Ska det vara sandstone som täcker hela denna del? Eller ska det vara som ett fönster här? Här ska bli fönster tror jag. Okej. Okay. Har du inte bilden? Jo, men det är inte så tydligt. Vänta lite. Här ska det vara sandstone vet jag faktiskt. Det ser jag på bilden, men resten är jag osäker på. Nej, ja. Det är rätt som där nu. Okay. Där uppe ska det bli sandstone. Ja, exakt. Och här ska bli fönster, de där två. De, så. Vilka två? Det är den som du står på och den nere. Ja, jag vet. Därför jag lämnar lite. Mm. Okej. Okay. Men annars är det jättebra. Okej, okay, så. Jag ska plantera tillbaka vete. Det är ett frön. Mm. Du. Det tar lite tid, du vet. Det är en väldigt stor vetefarm. Oj, ja det är det. Vad är det som hände? Nej, jag råkar missklicka. Placera ett block för fel. Jag försöker göra det mer perfektionistiskt här. Ja, jag förstår.
Det är bra att man har okej, okay, min vatten försvann tydligen. Jag måste hämta något. Okej. Jag försöker waterbacka mig upp för att placera ut block. Vill du få min vill du ha vatten? Nej, jag kan ju bara hämta vatten här, det är jättenära. Jaha. Säg inte nu att det är buggigt vatten som där borta, där det är bugg. Annars är det ingen dum ingång alltså, måste jag säga. Man kan, vi kan säga att det är helig vet, mark. Man kan inte förstöra den, man kan inte... Nej, den här spränger man inte. Visst, vi kanske har sprängt den gamla kyrkan, men den kyrkan, den byggdes utan tillstånd på just, alltså... Utan din permission. Det är inte sånt att vi har typ något mot kristendomen eller något sånt. Det handlar om att de byggde med fusk och... Plus, även om det inte var med fusk så har de inte bett om lov att bygga en kyrka. Och en kyrka är väldigt statlig i Minecraft, tycker vi faktiskt. mina kusiner som byggde typ 3 kyrkor per stad. Som inte är stor, bara liten. Sen den där kyrkan var också ganska liten och vi höll inte med det där designen på kyrkan heller. Så det var mycket som riktade emot att det skulle vara där. Tänker jag så i verkligheten. Ja, det här ser inte bra ut, jag spränger den. Ja, fast det var, men han byggde den utan permission. Ja. Det, man gör inte så, att bara bygga så där liksom. Anywho, så har vi nu en större och förmodligen bättre kyrka. Jag dör. Jag dör inte. Det var en creeper skitnära mig. Jag hade tappat ur. Den kommer! Där dog han. Sad life of a creeper. You're a creeper, you're a frosty weeper. Looks like Al-Qaida. Hello there. Here you have your mud bricks. Ah, tack så mycket. Du, jag har inte plats med det här. Jaha. Jo, det hade jag. Så, det där är inte värt något. Ja, så är det. En rotten flesh. Ska det vara 3 blocks ut här? Ja, för fan. Vänta, måste kolla designen. Här. Alltså med sandstone här. Ska kolla. Jag måste hitta någon bra bild på den, du vet. 1, 2, 3, 4. Ja. Här ska vi 3 block och sen 4:e. Ah, det är bra. Ja. Och sen 3 sandblock. Mhm. Okej, okay, då vet jag. Du vet, vi sover. Kom hit. Oj fan. Det var en man. First. Welcome back. Welcome back everyone. Jag ska döda endermannen eftersom han irriterar mig. Tjena, Slender, eller menar jag Enderman. Kom hit. Jo, precis. Slender är mer reminiscent. Det är, du vet, inspirerat. Mm-hmm. Jag undrar, är det Slenderman som kom först eller Enderman? Slender är... bra fråga. Det är Slenderman, det tror jag. Ja, tror jag. Men... Intressant. Jo, fast det här lite då. Ja, lite. Ja, ja men skit i det. Sådär, vad är det nu som ska pågå? Jo, ingenting. Nej, men just nu nej. Alltså, nu bara fortsätter vi bygga. Det är typ vad vi gör hela tiden. Jag ska bara en stonecutter för att jag behöver för att göra lite mer... block, nej. Ja. Jag märker nu att jag behöver... Nej, förresten, du får fixa takdelen med de här delarna. Takdelen, ja, det ska jag kolla. Här var det. En sån här connection här. Mellan taken från tornet och taken från typ... kyrkans in... Nej. Okej, jag tror jag gjort ett litet små fel här. Här blir det. Ja, det har jag. Jag råkade göra ett litet fel här, men jag fixar det nu. Var? Nej, det var bara vart du skulle svänga in typ. Nej.
Får du grejsen? Nej, jag fick den där musiken. När jag bygger kyrkan, jag får den där musiken från Sabaton, du vet. Jag tror jag menar den här Creeper-sången. I'm a creeper, I'm a stalker. Nej, nej, du vet. For the grace of the mighty. Varför den? Alltså, the last stand var det. Du vet, den handlar om det hela, om kyrka och hela land. For the grace, for the might of our Lord, for the home of the holy. Glory. Nej, holy. Glory. Holy. It's about the holy land. Glory. No, holy. No holy? Vad säger du här? Inte inget heligt. Nej, jo, holy. Ja, nu kommer jag och joinar dig här uppe. It's about boiling. It's about some boiling. We're cooking some eggs and some stores. Let us lives be holy. This eggs are... Hel ägg. Mm. Nej, de borde göra en remix av Big Mommy. Big Mommy, Big Mommy. Ja, igår har jag sett, eller igår, förra veckan har jag kollat på YouTube och jag har sett något så här, en, du vet, det var någon parodi av, du vet, Barbie Girl, men fast det var Sabaton. Och det var titeln If Sabaton Made Barbie Girl. Men det lät bra faktiskt. Du vet, jag, Joakim... I'm a Barbie Girl! Har du hört den? Nej, jag kan bara tänka mig att den lät så. Jag ser inte, ja, att det lät var så. Så. Men det, okay, lät väldigt bra. Du kan söka på det. Mm-hmm. Hej, men nej, på riktigt, jag började lyssna på den. Kanske inte nu, men det lät väldigt bra. Man det är typ, man vill lyssna på. Exakt, ja. Alltså jag har inget mer att tillägga. Den kan väl låta bra kanske. Det är allt jag tycker. Det sista vi gör. Du har du sett att på min typ design det finns så här klocka eller vad det kallas. Ja. En så här ring klocka. Yeah. Det är ett bell. Mm. Ja, och den är gjort av guld. Den gör som sist, vet, som ett symbol. Var det den som skulle vara högst upp där? Ja, där i tornet. Ja, jag tänkte väl där, för det var något sånt. Jag har ett guld, så det, ja, ändå behöver inte så mycket guld. Det är väldigt enkelt att hitta, du vet, nedre. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det är lugnt, vi fixar. Det här var ju bra. Okej, okay, Och inne i klockan så blir det en så här liten klocka. There's a problem. What is the problem, my friend? Jag bara får till det här. Det är någonting som jag behöver se till här. Jag kan inte placera ut blocken. Jag får göra temporärt pelare av trä. Kan du inte placera blocken? Inte där uppe, ja. Nej, alltså jo, jag kan placera ut blocken, men jag når inte... Oj, fel block. Jag måste bara göra en liten pelare för att kunna placera ut blocken här uppe. Det ska vara så här. Ja, jag förstår. Kyrkan ser bra ut faktiskt. Jag tänkte säga att du gör en bra jobb, men det lite låter som att... Det är värsta sommarjobbet, ja. Ja, du jobbar bra för mig, men det är inte så egentligen. Ja, oh, wait a minute! Det här stämmer inte. Okej, okay, det här är ojämnt. Okej, okay, det här är lite... Det blev lite ojämnt här. Du vet, fönstret, det ska äda upp perfekt här. Jag ska helt. Ja, nej, det var... Nej, det var visst fel. Okej, okay. Jag får fixa det här. Hej, vad ska jag kalla kyrkan? Du vet, det finns namn på kyrkan, typ så här.
Kirkkyrka, det låter, det tycker jag faktiskt låter. Kirk är typ en bi, alltså en delen av att säga ordet kyrka är ju kirk. Alltså om du fattar vad jag menar. Mm. Ja, men kyrka är kyrka. Ja, kyrk. Ja, men du vet, det finns ibland namn som typ har på olika så här språk men betyder på samma sak. Mm. Kyrkkyrka. Det, det kanske meningen är kanske lite dumt, men det låter ändå bra. Alltså, jag har ett problem här. Alltså, mm. jag fattar inte hur det här hänger ihop. Om du kommer hit. Det ska vara tre fönster här. Och de ska matcha upp med denna vägg, du vet. Vänta, tredje jag ska fönster. Kolla. Jag kan göra bild och skicka det om du vill. Mhm. Jag måste bara... För du menar de här, okej. Så. De tre fönstren ska matcha med denna vägg, men jag fattar inte hur. Eller om de kanske ska vara fyra blocks breda. Åh, den här väggen är... Jag tror jag har gjort lite fel. Jag tror det ska vara fyra sandstone blocks och sen en mudbrick emellan. Ja, typ så här, fyra bilder. Jag tror jag, men jag tror jag insett felet själv. Jag tror jag vet vad. En mudbrick. Fyra sandstone blocks brett och sen en mudbrick pelare. Här har du några bilder. Vi kolla på. Mhm. Men jag tror jag vet vad det var. Mm. Så. Det är bra. Så bred ska den vara och då kommer fönstret förmodligen här stämma med det. Jag tror jag gjorde väggen lite för kort. Jag tror att jag ska arbeta på andra sidan. Eller? Just en mudbricks. Har du mudbricks? Jag har ganska mycket, du gav väldigt mycket till mig. Ja, du, hur många kan du ge mig? Alltså jag har totalt 1, 2, 3, 4, 5, nästan 6 stackar. Du kan få 2. Ja, du får. Det ska vara bra. Tackar, tackar. Varsågod. Jag har underskott. Copyright strike. Nu ska jag hunga lite. Copyright strike. Full and all foley. Of the boiling. Of the boiling. Du kan ha dina parodier. Jag kommer inte bry mig. Our brains are boiling. From the sauerkraut we buy. Join the Scottish Revolution. Join the Scottish Revolution. Freedom as pie. Freedom as pie. Ja, exakt. Pi. Det ska inte vara tre här. Nej, jag vet. Jag byggde fel. Jag ändrade på det andra sidan. Det är fyra. Där borta. Vänta. Nej, vänta. Det ska vara fyra sandstone blocks där. Annars kommer inte det stämma upp med fönstren. Ska det inte vara fem? Fem? Ska det vara fem till och med? I mitten? Då kommer det inte stämma. Jo. Okej, du får sköta det där i så fall. Jag har ingen aning. Jag tror det ska vara fyra sandstone blocks. Då kommer det stämma med fönstren ovanför. Men det är inte perfekt som du ser. Det är så här, lite utanför på ena sida. Mm. Det ska bli fyra, men här ska bli fem. Okej, visst. Men du, då får du ändra det. Jag håller på här uppe. Mm-hmm. Men fönstren ska vara så här i alla fall. Ja, ja. Här ska vara stair. Brick. Upp. Fönstren är tre block wide. Mm? Fönstren är tre block wide. Nej, de är fyra på bilden. Det är liksom en sandstone, sen är det två glas. Ja, ah, det är tre. Jaha, du menar så. Okej, då har jag gjort fel igen. Alltså, det är lugnt. Jag såg fel på bilden. No problem, my friend. Och jag failade waterbacken.
Fast det här kan jag bara ta bort. Som, men du dog inte i alla fall. Som jag. Bara, oh! Jag ramlade ner och dog. Visst, Elias, kommer du ihåg? Du dö. Nej, jag frös, det? Tror jag det var. Du menar, den där mimen. Nej, nej, den är som Blue Giraffe Song. Jag dö. Jag dö. Oh, nej, jag dö. Du menar den här mimen som man säger, jag frös, om du minns den. Ja, men det var typ en annan så här, oh, jag frös. Jag hade inget att leva för. Månaden blev till tår. Det var skämt bra att ha. And I did a tour. Nej. Join the Scottish Revolution. Nej, man har ingenting att säga. Join the Scottish Revolution. Rebubablution. Rebubablution. Rebubablation. Join the Scottish Rebubablation. Så, nu är det nu klart. Do you think this is done? Yes, I think this is done. Där kommer. Fast jag tror detta fönster ska vara två blocks. Det är längst in. Längst in? Vilken längst in? Vänta fan. Vänta inte vart du är. Den är jag. Ska den vara två? Jag tror det. Vilken är bilden? Ja, den ska bli två. Okej, då får jag ändra igen. Jag visste inte själv så. Sådär ja. Här blir det. Mhm. Och här är ändermannen. Han ändrar man. Ja, han ändrar mycket man. Okej, okay, så. Du har lite mer trappa. Nu dör pickaxen. Oj. Vill du ha en ny? Inte just nu. Nu. Eller jo, jag kan, jag tror jag vill ha nu. Tre block. Tre. Oj, jag tror starta. Nej, fan sönder. Okej, jag behöver den. Nej, jag har en järn här, men jag vill gärna använda sten. För jag vill inte slösa på min järnpicka. Ja, samma här. Jag använder nästan aldrig en gärna picka. Bara när jag är riktigt rik eller så här. Det, att jag känner att jag kan slösa på järnet. Mm. Då kanske. Det är lite spindlar där inne i kyrkan. Som i riktig kyrka, nej. Det är det, visst. Jag har inte lite, måste kolla en sak. Här blir det upp. Jag vet fan inte, jag kan inte själv min egen design. Jag måste ha bild på eftersom jag vet inte hur jag ska göra en sak. Mm. Så här går det ner och här går det upp. Okej, det vet jag. Sådär ja, nu kommer jag tillbaka. Det här blir mörkt. Mm, kanske ska vara så. nice. Sådär, nu är den klar. Men det ska vara 3-3-2 med fönstren. Okej. Okay. Här går det, vänta lite. 1, 2, 3, 4, 5 neråt. 1, 2, 3. Jag ska se vilken... Det är den där Mario som säger, yo, cuckoo crazy. This school is cuckoo crazy, säger han. Ja, exakt. Jag måste äta i spelet, jag kommer annars dö. Äta i spelet annars man dör, det låter som liv. Ja, det gör man också i livet. Wow. Oh shit, Sherlock.
Jag måste verkligen ha en scenpicka. Jag ska ner och fixa det, tror jag. Och det blir jag allt för just detta avsnitt. Men vi hörs i det tredje nu, som kommer snart för mig i alla fall. Hejdå. Ja, men ja, hejdå.